Skellefteå uppskattar vi dig som har platsen i ditt hjärta. Oavsett var i världen du befinner dig. Därför hälsade Skellefteå hemvändare och andra besökare varmt välkomna på ett annorlunda sätt den 23 december 2013. Att sanna Skellefteåbor är guld värda är vi alla överens om. Det här är vårt sätt att säga tack för att du är en av oss. Tack för att du kom till Skellefteå. Ha en riktigt trevlig jul. Vi ses nästa år. Och vi kommer.